Ja, det här är lite en känslig fråga det. Men ni flickor som sitter här, ni som har små bröst, har ni komplex för det? Alltså nu pratar jag väldigt små bröst. Ungefär som ett könsslag i ryggen så här. Men jag tror, är man kvinna och har liksom bara sådana, då tror jag att man har problem. Det var faktiskt ett rynkrim, det var från Örhässlan. Eller det var från Furuberg, ja inte säkert, men ja, det var någonstans här i trakten. Hon hade förstås sådana små, ja, könsslag hon bara. Och hon hade liksom enorma komplex för det här. Jag menar, hon ville ju också ut på dans. Och dansa liksom med killar, men ni vet ju killar det är. När de dansar, de har den här stilen, man. De vill ju titta ner i behagen, va? Eller hur? Ja, det är inte vill. De har någon 2-4 med lite kvisthörn på en. Så att hon tänkte sig, jag måste göra någonting åt det här, tänkte hon. Och hon hade prövat liksom att smort in dem, förstår ni, med lustra och växtra och blomstra och allt sånt här. För liksom få dem att komma, nej, hände ingenting, förstår ni. Men så kom det någon ny läkare, naprapat, något sånt där. Kom hit, flytta hit och öppna en praktik. Ja. Och han utgav sig för att kunna göra kvinnobröst större. Så hon tänkte, jag chansar. Så hon får ner, vet du, och öppnar blusen ner med behån och visar de där små puttarna. Och säger, jag har enorma komplex för det här. Går det att göra någonting åt det här? Ja, sa läkaren, det går jättefint, sa han. Hur då, sa hon? Ja, du ska göra så här, förstår du. Att varje dag klockan 4, i en månads tid, så ska du smeka dina bröst så här, förstår du, i stora cirklar. Och så ska du sjunga. Vad är det här för joll, tänkte hon. Men samtidigt så tänkte hon, spela roll då. Jag vill prova allt annat skit, så då kan vi prova det här då. Så hon får hem, förstår ni, och varje dag klockan 4 så körde hon. Och tro't eller ej, efter 14 dagar så tyckte hon att de hade kommit fram lite grann, va. Så hon tänkte, 14 dagar till så, då jäklar. Så hon tänkte, jag kör stenhårt. Men så var det så här, förstår hon, skulle ha främmande hemma en lördag eftermiddag, en lördag kväll för det. Och då tänkte hon, då ska jag bjuda på något speciellt, va. Så då var hon ute här, förstår ni, på Klappra henne i Hassla och handla. Och var här klockan 9 när de öppnade. Och hon gick med kundvagn, förstår ni, och det här som är så gott, det ska vi ha, och det här ska vi ha, och det här ska vi ha, och gud vad det, och det här ska vi ha, och det här. Hon hade jättekul. Tills hon tittade på klockan. Klockan är 4! Behandlingen! Och fullt med folk, hela Hassela var här. Och jag färd, och ingen toalett, ingenting, och jag tänkte, vad tusan gör jag nu? Så tänkte man, men så hittade hon, förstår ni, mellan 2 montrar, det var lite tomt på folk, så tänkte jag chansar. Så hon upp med blusen, ner med behån och då kom en kille och gick förbi. Han heter Berglund, känner han? Han bor uppe där någonstans, han har ju grävt, ja. Kjell heter han, ja. Han kom hit förbi och han kände någon, förstår ni. Så han liksom stannade ju till, men han skrek i däcken när han gick förbi liksom. Backade tillbaka sig, ja. Vad håller du på med det? Ja, du förstår det, Kjellson. Jag har ju haft sådana komplex som mina små bröst, förstår du. Men nu förstår jag att jag träffade en läkare. Och han har utgett, han har sagt så här, förstår du. Varje dag klockan 4 så ska jag smeka mina bröst så här, förstår du. I stora cirklar. Och så ska jag sjunga, förstår du. Åh, fan, sa Kjell. Är klockan 4 redan? Ekon satt i granen!